kyrkan. Jag har jobbat ut tre verk också. Det var förstås. Det här är väldigt berömt. Ja, det är det. Och så är det ett par andra som...
Och se på de ansikten här. Detta kunde ju varit ett fotografi eller ja, något. Så otroligt levande. Och det där uppe, det har han lagt ett maleri av. Det där. Det har han också lagt ett maleri för när jag sent på en postkort en kort.
the artist's residence and studio, apparently, which we will not be able to visit.